Ja, då var det dag 3 ute i Gottne. Igår var det förundersökning, idag är det utredning. Likadana schakt igen. Här står Ida och schaktar med våran grävmaskinist. Och sen är det den här ytan som vi ska fortsätta med. Här nere ligger en metalldetektor. Den använder vi för att köra av, kolla av ytan innan han fortsätter ner till botten där för att se om det kommer några metaller. Här är den här ytan vi håller på med nu då. Här är några gamla schakt. Och men kanske man ska förklara skillnaden mellan de olika utredningstyperna vi har. Vi har dels utredningar som vi börjar med. Och det kan vara antingen att man inventerar, alltså att man går över markerna och inspekterar okulärt. Alltså tittar och med jordsond och utifrån kartor och ser vad som kan finnas där. Sen kan det vara en steg 2, alltså att man gör som vi gör nu, använder grävmaskin och drar upp schakt. Och då är det helt enkelt för att se om det finns fornlämningar där. En förundersökning, då vet man att det finns fornlämningar redan. Och det kan ju vara då att man har gjort en utredning och så vill exploatören som ska bygga någonting gå vidare ändå då. Fast det är fornlämning där och länsstyrelsen har godkänt att man tar bort den. Då blir det en förundersökning och det var det vi gjorde igår. Och det betyder helt enkelt att man ska se egentligen väldigt förenklat hur mycket det finns och i vilken omfattning. Lite så vad det är för någonting. Så, och det är ju för att underlätta för länsstyrelsen att bedöma vad som behövs inför slutundersökningen då. Och sen till slut då, om man, exploatören fortfarande vill gå vidare då kör man en slutundersökning. Eller numera heter det arkeologisk undersökning bara. Och då tar man fram alla lämningar man har där på platsen och så undersöker man dem och tar bort dem och dokumenterar noga. Så det är lite så den arkeologiska processen går ut, eller ser ut. Ja, det var det. Och när man schaktar då, det kan vi ju se här, då drar vi av först matjorden, ett lager, och sen kör vi med metalldetektor för att se. Och sen så får han gräva ner genom matjorden. Ja, först han drar av torven och sen så kör vi detektor och sen drar han av matjorden. Och så går vi ner till det som vi bedömer är orörd mark. Och här är det väldigt grunt. Det kanske bara är 20 cm ner. Och då har vi lera. Det är inte roligt när det regnar och blir vått. Och här ser det ut som att Ida har hittat en liten fläck. En färgning kanske, som hon kontrollerar. Då kan vi använda skärslev också för att se. Och hittar vi någonting så mäter vi in det med GPSen och dokumenterar. Och så kanske vi tar det och gör ett litet snitt också för att se vad det är.